Skulle du ha 5 minuter? Nej, det är för kort. 10 minuter är bra. Liksom. 10 minuter är bra. Ja. 20 minuter är som vi spelar med oftast, cirka. Ja. 10 minuter är jättebra. 20 minuter? Nej, ja. Det spelar vi inte. Är det kvar? Det tar väl ungefär 20 minuter att spela spelet. Nej, för fan. Man ska skjuta från höften och snabbt. Liksom. Det är ja. Vilda västern. Liksom. Ja. Ja, men det är det ju. Det är det ju. Ja. Jag bor här i Redneck Country. Liksom. Ja. Det här pipelbältet här, liksom. Väldigt religiöst. Hej. Det sträcker sig från västkusten ner. Vad fortsätter vägen? Den fortsätter här. Det är en promenadstråk. Från promenadstråk här. Och det här, om man går här så kommer man till Mullsjö sen. Och det är en stort fält här ovanför och sen en stor gård som heter Hästhagen. Den är öde nu. Men den är såld, liksom. Ja. Är mycket folk som har gått här förbi och promenerar? Eller det... Ja, väldigt mycket folk som alltså, ränner ner igen. Så man skulle kunna få folk till att stoppa upp och titta ja, på konst? Ja, det gör jag inte. De har bott här och allt liksom. Ja. Jag har lärt känna folk. Här har vi 5 damer som, som var på turné i Regnbågturné kallas det för. Det är såna här, och de tog LSD och allt och så dansar de nakta här ute på fältet i, och så vidare. Då bodde de med 5. De skulle stanna en natt men de stannade i 5 dagar. Och sen åkte de på kvällarna in i Mullsjö när ICA-affären var stängt. Ja. I containerna och tömde containerna med mat så kom de och så. Och de lagade mat för mig och allt liksom. Jag sov i soffan. De gick nakta här. Ja. Det var som 70-talet, 60-talet liksom. Och så var det LSD och det ska ta hand om mig. Ja, det var livet. Det är livet. Bara sådana som droppar in liksom, är du med? Ja. Gammal att se det, Martin. Supercool ställe du har här. Verkligen. Vad rosa gammal att se det. Här bor en 1 miljon myror. I den döda stammen där. Och miljon, mina barn ville fälla den, jag sa att det kommer inte på frågan. Nej, gör någonting av den. Det är här, hög bort för myrorna. Ja. Det är vintern och regnet tär på det hela tiden. Ja. Men med en liten drämma, gör någonting av den. Den är ihålig. Det är innehållet. Alltså är det det? Det är bara myrhus. Det är en trän. Kolla. Ja. Vad de har ett käket upp. De har käket upp. Det är vintern och efter vintern så. Det är ju helt fantastiskt det här. Ser du vad heter det? Ja. Det är ju helt vackert. Alltså, med all de här gångarna. Det är gångarna efter myrorna. Ja, för fan. Man ska vara sans med att det är vi som bygger hus på deras backe. Visst är det så? Vi måste vara tillsammans med dem. Liksom. Alkulön. Mm. Jag är sällan såna här bokat, men nu är det bokat liksom. Ja, vad kul. Hur tror du om man lackar en sån? Ta med det. Om man lackar den? Ja. Vad tror du? Ja. Nej. Inte längre. Ja, de är sköra. De måste vara väldigt... Nej, den följer ihop. De måste vara väldigt rätt om det här. Liksom. Det går lätt i sönder. Det går inte att fixa. That's a goner. That's a goner. Om man knackar på stammen så är det bara som salar där inne, det är nästan äppo liksom. Ja, jävla fest. Okej, Batman. Det här är min sista manlighet. Ja, mycket gott. Jag har aldrig sett såna fina, du har aldrig haft såna fina bilar. Jag har fått det amerikanskt, liksom det Aston Miles och sånt. Den är som en jävla alkoholist liksom, dricker liksom. Mm. Gasolin. Vad kostar en sån? Jag fick den som present av en man som jag träffade bara en gång. I Stockholm. Mm. Vill du säga sagan en gång till? Ja, gör det. Ja, vi får säga det nästa gång vi träffas. Okej.